Igår kunde ju se Pavlyuchenkova till exempel, en stor spelare just ute på den här banan. Och var felfri. Ja, helt otroligt vilken nivå hon höll. Så det går att spela väldigt bra tennis på de här banorna. Där är ett bra... Extremt bra vink. Kommer under den bra där. Med en självklarhet. Högt tempo. Och duellen av honom. Ganska högt ovanför banan. Så det är inte mycket blås som kan komma in och påverka spelet. Och ni ser den helt täckt av skugga nu. Blir hon lite stapplig i steget ut till den Safina. Väldigt bra täckt uppe vid nätet av Safina. Bra tålamod. Sätter bollarna väldigt. Sätts till ett rejält vapen. Det är bra. Backar hon upp också med sin forehand. Precis så där vill hon ha. Får inte en helt ren träff där. En av Safinas bättre servar där längst vid mittlinjen. Fanns till och det har blivit mycket, mycket bättre. Ja, det är helt rätt placerad där. I sin spelstil och så nöter och nöter och nöter de på det. Extrem. Nej, pondus i den avslutningen. Raka backhanden blir det som avgör. Första setet så 6-4 för Julia Görges mot den nära Safina. Fortfarande.
Dit ska den. Och så smäller hon in en sån där fåran istället. Här finns det nästan ingen. Ta en bra löpning där ändå, Görges. Jaha, hittar hon krysset. Såg där hur Safina smet lite mer till höger för att... Tre riktigt stora möjligheter för den här nu. Den här gången placerar hon sig inte rätt efter stoppbollen, men... Där är ju en taktik. Rena träffen. Allt för kort andra så du ska behandla. Ja, den hittar in. En bra rak backhand. Ja, det är en tuff retur. En av hennes bättre. Det fanns en stor lucka. Tredje omgången. Ja, det är nästan en identisk miss från fåranen med bakvikt. Drar svingen rakt upp över huvudet och missar med någon centimeter i sidled. Och det är 6-4 för Dinara Safina i andra set. Väldigt starkt gjort tycker jag av Safinas. Ja, jag försöker igen och går tillbaks mot samma hörn där. Ja, noggrann hon är där och tog.
Nej, mycket bättre energi. Nej, suveränt spelat av Safina igen, så perfekt. Wow! För det var en kanon. Där kommer ännu ett. Och där har... Oj, vad snyggt! Starkt försvar där av Görges. Det är snyggt gjort igen av Safina. Snabb retur. Flackar det till. Ja, det är modigt gjort efter det. Inte korrekt. Bra djup i returen. Det är sant att hon täcker den där Safina. Den stoppbollen. Kraftig kick öppnar banan för den raka backen. Och Julia Görges tag i humör skulle jag vilja säga i början av tredje set. Han gjorde ett rejält jobb här, Sascha Hensel, som var inne så mycket han bara fick. Och försökte peppa Görges att fortsätta kämpa och hålla humöret uppe. Och jag tycker att det är den mentala förändringen som sker i början av tredje som gör att hon står här som segrare. För spelmässigt så var det så väldigt upp och ner från båda två.